Då ska vi se. Linjen går genom origo och så sen har jag det här då kvantitet 1 x1 plus y1 kvantitet 2 0. Och här så får jag titta på räta linjens ekvation här och då ser jag att när x är minus 3 så är y-värdet 3 och sen går det genom origo så när x-värdet är 0 så är y-värdet 0. Så lutningen för den här linjen är minus 1. Så räta linjens ekvation för den här den blir då minus x plus 0. Så räta linjen ser ut på det här sättet. Så om jag har en punkt här då, x1 y1. Så kan jag ju skriva om den här x1 plus y1 som x1. Och sen stoppar jag in y1 här. Och då ser jag att det är detsamma som minus x-värdet för den här punkten. Alltså minus x1. Så jag får plus minus x1. Och den är 0. Så oavsett vilken punkt jag stoppar in här så tar jag och lägger ihop X-värdet och Y-värdet för den här punkten. Så blir resultatet alltid 0 just för den här linjen som går genom de där två punkterna. Så kvantitet 1 och kvantitet 2 är lika stora. Så svarsalternativ C.